idag så är det dags för ett försök på 190 foot draft. Jag hade riktigt försökt att få 190 foot draft. Jag vet att det går. 190, 191 är väl max tror jag. Och idag ska vi försöka 490 rated foot draft. Så ni kommer se mig och bygga lite foot draft och jag ska verkligen få tag på den 190 rated foot draften. Så nu kör vi. Vi hoppas på en galet bra formation. Så nu kör vi en 3-4-3. Vi får det direkt. Så kom igen nu för fan. Och en bra kapten, en bra början, en bra början. Vi tar Messi, det är bra. Anfallare, vad har vi här? Har vi Benzema? Har vi Benzema? Vi har... Jag tar Ibra här faktiskt. Alltså jag hade kunnat ta Ronaldo. Jag tar Ibra. Vänster ytter nu kan jag få Timotier, Ronaldo. Vi får Neymar. Vi tar Neymar. Kan vi få Bale. Vi får Isco, den är fin. Här då. Vad har vi här? Parejo. Okej. Boom. Här har vi inget bra. Vi tar Verratti för Ibra länken. Vänster mitt. Ronaldo. Chavez. Bra. Okej. Miranda ja. Här, boom! Rami! Här, boom! Okej. Oh, här fick vi Bale! Den är fin! Bale är riktigt jävla bra! Nu kan vi få Timothy Ronaldo! Nej, vi får Higuain, den är ändå bra! Här, boom! Oh! Vi får Ronaldo, vi har Ronaldo här! Jag tar och byter innan direkt! Hoppas vi på en Timothy, Iniesta eller Modric! Och vi får inte det, vi får William. Här då. Åh, Suarez, okej. Det här blir inte 190. Det här är alltså det bästa jag kan få. Alltså 99 kemi, 87 i betyg. Det var den första försök den här videon. Och det är en hyfsat bra start. 186 totalt. Men det var lite dåligt faktiskt. Lite en dålig kapten, vi hade Ibra. Yes, vi får 3-4-2. Ett bra start nu, kom igen. Vad får vi på kapten? En team of tier måste vi få. Men... Timothy Ronaldo, wow, fan vad bra. Det kan vara möjligt. Kan vi få Timothy Messi? Vi får Sanchez. Messi. Di Maria, okej. Här då. James Rodriguez, den är riktigt viktig. Mittfältare, in i mitt. Målvakten, har vi Navas kanske? Timothy Neuer. Wow, det här kan gå vägen. Kom igen, 87 rated med 60 kemi. Men vi kör bänken också, kom igen. Mascherano, den är viktig, vi tar in dig direkt. 87 rated, 74 kemi, kom igen nu. Kan få något bra, och Messi. Ronaldo, Messi och Neuer. 89 rated med 82 kemi nu. Kom igen, fortsätt. Fy fan. Snälla, ge mig något bra. Bale, är det möjligt? Vi har sämre kemi, men skit i. Är det här möjligt? 89 rated med 75 i kemi. Är det möjligt? Kan vi få det här? Vi har 90 rated nu. Kan vi få något bra? Vi har Isco. Isco är riktigt viktig. Isco tar vi in. 89 rated, 86 i kemi. 89 rated, 87 i kemi. Vi har en back kvar. Team of the Ramos. Eller Godin alltså. Kom igen nu. Kan vi få någon? Vi får inte en enda. Nej, det är över. Fan! Det här är det bästa jag kan göra. 89 rated, 91 i kemi. Jag fick inte ihop kemin på den här. Men alltså, vi fick Ronaldo, Messi och Neuer. Det är liksom de tre högst rated i Team of the Yearsen. Vi har även Neymar, vi har Bale, vi har Di Maria. Vi hade inte kemin med oss den här gången. Fan, vad otur. Det är formationen och vi får 3-4-3. Det är formationen det hänger på. Kan vi få en bra kapten för första gången? Vi får inte... Kom igen, alltså vi börjar på reserverna igen. Jag måste kunna få en team of the year i varje fall. Ge mig en team of the year. Vi får Iniesta, wow! Den är bra. Nu fortsätter vi, en till team of the year. Vi får Bale! Nu börjar vi i startelvan. Striker, Benzema! Messi, kom igen nu Messi! Är det här? Alltså vilken start. Neymar, Benzema, Messi, Bale och Iniesta. James, Konoplyanka, James. Nej men du skämtar med mig. Kan vi få Modric den här gången? Modric, vi får Benyat. Den är bra. Här har vi ändå en Iniesta. Kan vi ändå få en högt ratad? Bra att få en non-shiny här. Vi tar Källström. Nu då, kan vi få någonting. Vi får Podolski. Arribas, den är bra. Vi har kemin, kan vi få ratingen också. Abdenor, fint. Kan vi få Godin får vi. Alltså, 88 rated, 99 i kemi. Målvakten nu, snälla. Navas.
Vi tar Valdes, vi har 100 i kemi, 90 rated draw. Kom igen nu, vi vill ha Ronaldo. Vi vill ha, kom igen, vi vill ha bra spelare. Vi får Fegoli, Lorente, Sanchez. Jag tar högt ratade, jag tar Sanchez. Kan det här vara den draften? Snälla, Higuain. Här då, här då. Ronaldo, 97 Ronaldo. Okej, vi får en sämre kemi. Då låter, men 91 rated, 100 kemi. Är det här den draften? Är det här det? Vi får Rooney. Balenciaga tar jag inte. Vi tar Rooney. Kom igen, håll i det här. Vi ska ha en 90. Vi får Rakitic. Från 80 till 85. Fan vad gött. Bort med Benjats. In med Ronaldo. Bort med Lens. In med Higuain. Det är 190 draft just nu. Det är inte långt ifrån nu. Kom igen nu. Kan det här vara den? Kan det här vara den? Vi får Tosic. Högst ratad. Fortfarande 190. Kan få någon bra. Kan få någon bra. Vi får Gaia. Det är 189 nu. Snälla, ge mig Pepe, Ramos. Snälla, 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 snälla. Pepe, vi får Pepe. Den är bra, den är bra, den är riktigt jävla bra. Ut med Ari, oj. Nej, nu har vi 97 kemi, 89 ratat lag. Vi behöver Navas. Navas 84 ratad. Vi har inte fått någon silver än så länge, så vi kanske får en silver. Jag tittar inte, jag tittar inte. Snälla, ge mig någonting bra. Nu, 3, 2, 1. Det är inte över än. Det är inte över än. Vi kanske kan få det här hända. Ah, jag får inte ihop det. Vi har 190 rated draft. Vi har Neymar, Benzema, Messi, Bale, Iniesta, Rakitic, Ronaldo, Godin, Pepe. Vad fan ska man göra för 190 rated draft? Även med Benjatti mål och Valdes på bänken så är vi fortfarande på 89. Vi tar en tränare och ser om någonting händer. Kom igen, snälla, kan vi få 190 rated draft? Alltså den här draften är den bästa draften jag någonsin har fått. Alltså den här är galet bra med Messi. Alltså den är sjuk. Den är sjuk den här draften. Den här gången tror jag på oss. Kom igen, vi kan få en bra formation igen. 3-4-1-2 funkar. Nej. Vi har ingen med trebackslinje. 3-4-3 eller 3-4-2-1. Så vi kör 4-3-3. Hoppas på en bra kapten för första gången. Och vi får Iniesta, den är riktigt jävla saftig. Vi tar höger ytter, får vi Messi direkt. Vi får Bale, fan vad bra. Får vi Griezmann, Suarez kanske. Suarez får vi också. Det här kan också hända om vi får en Ronaldo eller Neymar. Vi tar Neymars vanliga där, kan vi, boom. Offensiv mittfältare. Kan vi få en saftig spelare? Har vi saftig, vi har Isco. Müller, vi tar Isco för kemin. Vänsterbacken då, boom. Vi har Gaia, den är bra. Det kan gå vägen det här faktiskt. Det kan gå vägen. Vi får Reyes, 75 rated. Det är inte det saftigaste. Men vi får en Mustafi här. Får vi en Daniel Alves team of the year kanske? Nu då, en bra målvakt. Det hänger på målvakten också. Vi får Leno. Här får vi Messi. Här får vi Messi. Den är otroligt viktig. Slänger in dig direkt. Här då, här då. Har vi Ronaldo här kanske? Vi har Ronaldo. Vi har Ronaldo. Vi har 90 rated draft med 97 i kemi. Vi behöver få bort den här högerbacken, bättre mittbackar och en målvakt. Så kom igen, nu kan vi få något bra. Vi får Pedro, vi tar Oscar. Här, boom, vi får Bruno. Hamsik kan vi ta så länge. 89 rated lägger vi på nu. Åh, Eriksen får vi ta. Fortfarande 89 rated. Fan vad dåliga backar jag får. Sista backen nu, snälla. Åh, Danilo med the dream. Alltså den är över, den är över. Drömmen är över. Om vi inte får någonting galet bra här, och det får vi inte, vi får Okocha. Det är 89 rated, 100 i kemi. Du skämtar, ska vi hamna precis på målsnöret igen? Snälla, snälla, snälla. Men alltså, hur fan ska jag göra för att klara den här skiten? Vi snurrar på målsnöret den här gången också. 109, eller 189 i betyg. Alltså, vad ska vi göra? Fan, vad dåligt, vi är så jävla nära. Nu har vi Suarez, vi har Messi, men det är inte den bästa formationen. Vad får vi för någonting? Vi får Kåke. Kom igen, kom igen. Jag tar Hazard på 89 rating faktiskt. Mitt back här, vi har Varane. Kom igen, det ser bra ut. Fan! 88 rated Godin, kom igen nu. Snälla, vi vill få in Ronaldo och sånt där sen. Nu har vi Pepe här. Kom igen, bra målvakt. Vi får Lux, det är kemi. Men inte den bästa. Det är 87 i betyg, 91 i kemi. Få in galet bra spelare nu. Kom igen, vi får Ronaldo, team of the year. Fan vad bra.
riktigt jävla bra. Här då, här har vi Bakambu. Vi har en till anfallare, det är bra för kemi. Vi har 88 ratat, 100 i kemi. Nu jävlar ska vi få en 190 ratad draft. Vi får Dimania 89 ratad, det är bra rating. Har vi någonting, vi har Tremolinas. Gör ingenting. Här har vi Neymar. Oh, det är bra. Nu behöver vi en bra defensiv mittfältare. Iniesta eller Modric, snälla. Snälla, vi får Griezmann. Och är det här den draften som vi får 190 ratad? Snälla, jag behöver en bra defensiv mittfältare. Vi får Rodriguez. Vi tar Sanchos. Vi har ju 100 kemi, så jag kommer ta Rodriguez faktiskt. Vi har ändå 100 kemi just nu. Vi behöver en bra målvakt. En bra målvakt. Kasia, okej, okay. Alltså det är igen 189 rated draft. Alltså det här är ju omöjligt för fan. Vi fick en Ronaldo, Messi, Suarez, Neymar, Hazard, Griezmann, Di Maria, högt ratade spelare. Men det brister vid Nsonsi och Koke. Nej, det får vara det här alltså. Jag har gjort en del drafts idag. Det var tre stycken med 189. Verkligen snubbla på mållinjen. Så om ni gillar det här draften, smasha då like-knappen och subba om ni inte har subbat på min kanal, för att se när jag försöker nästa gång för 190 rated draft eller 191. Men lämna like-knapp eller lämna like om ni diggar när jag försöker få 190 rated draft. Så yes, ni får så bra. 190 rated draft har jag inte fått än. Så yes, ha det så bra, så hörs vi sen. Hej!